Nu ska det handla om aborter. För efter abortbeslutet från USA:s högsta domstol förra veckan så slåss nu svenska politiker om att göra avtryck i frågan. Idag gick Kristdemokraterna ut och bad riksdagspartierna skriva under ett kontrakt om att man vill skydda svensk abortlagstiftning. Samtidigt har flera andra partier föreslagit att rätten till abort ska skyddas i Sveriges grundlag. Känslorna har svallat i USA efter att högsta domstolen rivit upp det nära 50 år gamla domslutet Roe mot Wade som gav alla amerikanska kvinnor rätt till fri abort. Delstaterna har nu rätt att själva bestämma, vilket har resulterat i flera omedelbara abortförbud. I Sverige, som har rätt till fri abort till slutet av 18:e graviditetsveckan, har det nu kommit utspel från Liberalerna, Centern, Moderaterna och Miljöpartiet om att aborträtten ska skyddas ytterligare genom att skrivas in i grundlagen. Kristdemokraterna ser en annan väg och vill att samtliga partier i riksdagen skriver under ett kontrakt. Jag har upprättat ett kontrakt. Jag kan kalla det ett abortkontrakt. Ett kontrakt med Sveriges kvinnor som jag har skrivit under här. Här finns det utrymme för 8 riksdagspartier att skriva under. Och med oss nu har vi Ebba Busch, partiledare för Kristdemokraterna, och Märta Stenevi, språkrör för Miljöpartiet. Välkomna hit båda två. Tack så mycket. Ebba Busch, ett kontrakt, varför behövs det? Det här är ju väldigt oroliga tider där kvinnors grundläggande rättigheter nu med kraft rullas tillbaka i flera länder, nu senast i en av världens största demokratier. Det skapar med rätta väldigt stor oro där, men också för miljontals kvinnor runt om i världen. Men det sprider också oro i Sverige. Och Märta Stenevi, statsministern, andra tunga politiska företrädare spelar nu på den oron hos många kvinnor och menar på att aborträtten i Sverige skulle vara hotad. Och det finns de krafterna som vill ändra svenska abortlagstiftning. Men bland Sveriges 8 partier så står samtliga upp för aborträtten. Och därför så skulle jag tycka det vore bra om fler partier ville skriva under det här kontraktet för att visa på samförstånd, visa på enighet kring abortlagen i Sverige och att den är skyddad i Sveriges riksdag. Du har med dig kontraktet här, Märta Stenevi. Är det någonting som Miljöpartiet ska skriva under till och med på? Miljöpartiet har stått upp för och försvarat aborträtten i 40 år sedan vi bildades mot konservativa partier, mot de krafter som har velat inskränka och riva upp aborträtten för svenska kvinnor. Det är inte vår underskrift som Ebba Busch behöver på sitt kontrakt, utan det är underskrifter från sina egna riksdagsledamöter, från sina EU-parlamentariker och inte minst från sina tilltänkta regeringspartners i Sverigedemokraterna och kanske även i delar av Moderaterna. Det är helt riktigt att det finns krafter även i Sverige som vill inskränka aborträtten, och vi ser de rörelserna från konservativa partier nu i hela Europa och i hela världen. Och det är otroligt viktigt att vi nu står upp för den svenska aborträtten, men det har aldrig varit någon tvekan från Miljöpartiets sida om var vi står i den frågan. Och att man behöver upprätta ett kontrakt för att det ska vara självklart för Kristdemokraterna gör mig väldigt, väldigt orolig. Och därför ser jag snarare det här som ett tydligt tecken på att vi behöver gå vidare nu och grundlagsskydda aborträtten. Men det här behöver inte göras för våran skull. Det här behöver ju göras för att möta den oron som ni har spelat på hos många kvinnor, inte minst i Sverige också, som undrar, är aborträtten hotad när tunga företrädare för regeringen påstår att den är det? Vilket fantastiskt styrkebesked det skulle kunna vara att sända till också, inte bara till kvinnorna i Sverige utan övriga omvärlden, att i Sverige står 8 partier bakom svensk abortlagstiftning. Vad är det som är problemet med att komma med ett sånt styrkebesked? Och jag kan berätta då, Jimmy Åkesson kommer att skriva under detta, Ulf Kristersson kommer att skriva under detta. Jag har inte fått svar från de andra partiledarna. Kan du ge besked om att du kan tänka dig att skriva under detta? För det handlar inte bara om Sverige, det handlar också om Sveriges roll gentemot övriga världen. Att kunna vara ett föregångsland, visa på enighet över 8 partigränser.
Oron kring aborträtten som så många svenska kvinnor känner, den beror inte på vad jag har sagt eller på vad Socialdemokraterna har sagt, utan den beror på hur era företrädare har agerat under årens lopp och på vilka ni väljer att sätta på tunga poster till exempel för att driva fram er nya jämställdhetspolitik. Nej, men det stämmer inte. Ni ljuger ju. Det här handlar om, ert motstånd handlar om att ljuga om våran hållning. Jag accepterar inte lögner om vad som är Kristdemokraternas hållning i abortlagstiftningen. Och som vi har hållit från Alf Svenssons tid över Göran Hägglund. När vi hade ansvar för frågorna så utökades aborträtten i Sverige. Med all respekt för, får jag lov att avsluta min mening, så är det ju så här att den oron kommer utifrån hur ni har agerat, inte utifrån vad vi säger. Jag förstår att du behöver Jimmie Åkessons underskrift med tanke på hur sent Sverigedemokraterna bytte fot i den här frågan, men du behöver inte våra underskrifter, för vi har aldrig någonsin svajat i den här frågan. Vad vi däremot skulle vilja veta nu, det kan du ikväll säga att du är beredd att börja verka tillsammans med oss för att grundlagsskydda aborträtten och andra viktiga mänskliga rättigheter när vi ser att det är så svajigt att man till och med behöver upprätta kontrakt för det. Jag ska låta dig svara på det alldeles strax. Men ni vill ju i Miljöpartiet grundlagsskydda aborträtten. Vilka i Sverige är det som hotar den idag? Hur stort är det hotet? Jag tror inte att det idag eller imorgon är jättestort, men det vi ser är konservativa krafter från både den alt-right-högern och vi ser den från fundamentalister i andra änden. Vi ser den inte minst från kristdemokratiska rörelser i hela Europa, att det finns en tryck på aborträtten. Och det vi har sett hända i USA nu, det är jag väldigt, väldigt orolig för kommer att sprida sig till fler länder i Europa. För vi har sett en oroväckande utveckling under många år nu i Europa. Så det är ett sätt att föregripa vad som eventuellt kan komma? Ja, det är det. Absolut. Om opinionen svänger så får det inte vara upp till den svajigheten att skydda en så viktig mänsklig rättighet som aborträtten är. Ska vi låta Ebba Busch svara på det om grundlagsskydd aborträtten? Ja, är det något Kristdemokraterna vill göra? Vi har öppnat för att se över det och vi är inte emot det, utan vi har öppnat för att göra en översyn av detta, en grundlagsöversyn. Och det finns många flera delar som skulle behöva ses över i en grundlagsöversyn. Men det tar tid. Det tar lång tid, det ska beredas, det krävs två olika riksdagsbeslut och ett riksdagsval däremellan. Och det här händer nu. Det här händer nu i en av världens största demokratier. Och frågan väcks nu där partier på vänsterkanten skapar oro och frågetecken kring vad högeralternativet inför det här riksdagsvalet står för. Och då vill jag gärna stilla den oron. Så det här kontraktet behövs inte för vår skull. Vi har hållit den här linjen i flera decennier. Men man har slagits mot väderkvarnat och velat påstå någonting, klistra någonting, intentioner på oss som inte stämmer. Och då vill jag gärna möta det genom att visa att båda regeringsalternativet inför det här valet kommer att värna abortlagstiftningen och vi kan se över grundlagsändringen, men vi behöver skicka den här signalen nu till omvärlden. Sista ordet kort, vänta, ställer vi. För 4 år sedan så lovade du att du inte under någon som helst överskådlig framtid skulle samarbeta med Sverigedemokraterna på grund av vilket parti de var, på grund av deras värderingar. Du felciterar mig fullkomligt. Jag sa att jag inte löften såg den från Kristdemokraterna. Nej, är inte värda pappret de är skrivna på. Man kan inte ljuga om vår hållning kring abortlagstiftningen. Man får heller inte ljuga i vad jag har sagt i regeringsfrågan. Ni är inte överens om detta och ni tog inte direkt varandras förslag och sa ja här vid sittande bordstående. Kanske längre fram. Vi har stått men vi... 40 Tack snälla Märta Stenevi och Ebba Busch för att ni kom hit ikväll. Anna.